misshandlades igår av en medtävlare. Det hela hände mitt under pågående tävling och dessutom i direktsändning. När Stefan Andersson som kör för Västervik Speedway och engelska Kings Lynn tävlade i Eastbourne igår kväll körde han ihop med britten Martin Dugard i en kurva. Britten vurpade och heatet blåstes av. Men en stund senare sökte Martin Dugard upp Stefan Andersson i depån för att göra upp. Mitt inför rullande tv-kameror. Nej, jag har aldrig varit med om något liknande faktiskt, man ska vara. Det var ju jättegrovt tycker jag det här, va. Jag har kört för det här laget faktiskt i 5 år så att jag vet ju hur de kan vara, va, här nere. Men inte att han skulle göra en sån sak på en så kallad kompis, för det tror jag vi var, va. Men tydligen så var vi inte det, och det var väldigt grovt, det måste jag hålla med om. Vad tycker du borde hända med Martin Dugard nu då? Jag menar det här, vi har haft några inte ens liknande fall i Sverige just med John Cook förra året som puttade omkull en funktionär. Han liksom, det var inte alls i närheten av det här. Han har varit avstängd helt år. Och här i England så hoppas jag verkligen att de kommer göra någonting, något hårt, va. Men många vill att jag ska anmäla dem för misshandel och så. Och jag vet inte vad jag ska göra riktigt än. Jag har så mycket träningar framöver så jag måste koncentrera mig på dem först och främst. Hur mår du nu då? Jag mår inte alls bra om jag ska vara ärlig. Jag har väldigt, väldigt huvudvärk har jag, och som tur var så var det ju ingenting brutet eller så, och inga tänder utslagna, så han träffade mig rakt på hakan, va, så att, men jag för omkull rätt så hårt så jag landade på mina verktygslådor och så att det kunde ha gått mycket mycket värre faktiskt. Och det här gör